Bra! Bra tumme! Let's go! Alla fyller på! Kom igen, Tumba! Bra! Bra! Bra, Alex! Bra! Bra, Mohamed! Bra, Mohamed! Bra, Bra, Angelo! Fast en del kastar ju, jag tror att det kommer att kasta så långt, alltså, i nästan. Kom igen, kom igen, kom igen! Jag kunde kasta. Ja, farligt. Bra, du! Gurra, vem håller du? Först! Ställ dig om, killar! Gurra! Kom igen, kär! Två du på andra, två du på andra! Ja, han kommer. Ja, han är lugn. Syn, syn! Kom igen, Tumba! Rörs, killar! Dra isär! Dra isär! Överbelasta! Överbelasta killar! Backa! Det är bra! Pass, pass. Det är inte bra. De får ju ha det. Alexander, dra den på mig istället! På kanten! Inte centralt! Åh, synd! Tredje gången in!